Hej! Välkommen till kanalen Var redo. Jag befinner mig just nu i Ånhammar och jag ska gå etapp 19 på Sörmlandsleden. Så här bakom den här vagnslidren så finns det en liten parkering där man kan ställa sin bil. Och ungefär 100 meter upp härifrån så finns etappkartan där själva etapp 19 börjar. Häng med! Det är en runsten från 1000-talet. Och de har väl hittat den här någonstans och så har de haft den framför dörren på ett av husen här. Men sen på 20-talet så ställde de stenen här. Och det står viking någonting och mus gea. Det lät att resa denna sten efter styrbjörn sin. Alltså deras son förmodligen. Det är lite tajt att komma igenom med stor ryggsäck. Här kan vi se, jag ser upptrampat ut. Kossor. Etapp 19 har Sörmlandsledens längsta spång. I alla fall var det så 1975. Och då var spången 260 meter lång. Och jag tror att det är den som jag går på just nu här. Precis efter Ånhammar. Till höger här ute på udden så lär det finnas några gravplatser från järnåldern. Ska se om jag hittar någon lämplig stig och går dit och titta. Här är riktigt blöt mark. Jag tror inte att den här spången är från 75, den har nog fixats till efter det, men jag kan säga att det är dags igen. För att det är en del mörkna plankor och det är en bit ner till vattnet. Stora ekar, tjocka stammar. Flera stycken här. Här ute på udden någonstans ska det finnas någon sån här gammal gravplats från järnåldern. Men jag hittar inte den just nu. Det är förmodligen bara några stenar som står uppställda. Men får se, kanske tar det imorgon på tillbaka vägen om jag har tid och orkar. Den här första sträckan genom en kohage, där är det väldigt sparsamt med markeringarna för Sörmlandsleden. Så jag följer en upptrampad stig, om man kan kalla den för upptrampad. Det är lika många kor som har gått där, eller fler kor kanske än människor. Men tycker jag skönjer en liten stig här. Här, uppe i trädet sitter en skylt. Den syntes inte jättebra kan jag säga.
Efter kohagen så kom den spång igen med en bro. Och sen efter det så blev det lite uppför och stenigt. Så här ser det ut. Men det här var ju ingenting jämfört med Höga kusten, kan jag säga. Det ser ut som någon slags ås. Av något slag. Rullstensås eller något. Påminner lite om Klappefältet jag såg på Höga kusten. Fast med mer växtlighet bara. Men jag tror att det här är något som är från inlandsisen. Som de har dragit med sig. En gissning. Så där ser ut som jag börjar närma mig toppen på det här. Här har vi ju hallon. De ser lite torra ut. Små, torra. Och här. Så ser ut på toppen. Jag tror att det är toppen i alla fall. Jag har aldrig gått där förut så. Här har man lite utsikt. Det är ganska igenvuxet så man ser inte så mycket. Men nu går det ner för och så kommer jag till en väg enligt kartan. Och den vägen leder fram till Brotorp. Och det är också ett ställe man kan parkera bilen tydligen. Men då missar man ju den här första kilometern eller två vad det nu kan vara. Och vid Brotorp så finns det vatten tror jag. Så det kan ju vara bra tillfälle att vätska upp sig lite. Ja, strax efter Brotorp så kommer man fram till en källa. Det gillar vi. Ta en titt på. Efter källan så går man 100 meter till på vägen. Sen svänger den av upp i skogen här till en tallskog. Och sen kommer man in i björksly. Förmodligen har man väl avverkat tallskog här. Ser en hel del stubbar. Sen har björkslyt tagit över. För här är det inte omhändertaget. Det växer väldigt, väldigt, väldigt tätt här. Det går man inte ens igenom. Än som man vill. Kul att gå på lite nya etapper faktiskt. Får se lite nytt. Etapp 19 här, det sägs ju ha en av Sörmlandsledens största sevärdheter. Och jag kommer fram till det här så småningom. Ja, ryggsäcken då. Det är en ryggsäck 35 liter. För sjukvårdare. Det är alltså en
ram som är det är samma ram som till LK70, alltså ryggsäck 70, lite komplett med avbärarbälte och allt sånt där. Och sen så sitter det en 35 liters säck på. Men det är inte den här vanliga 35 liters säcken. För den här säcken är bredare men inte lika djup. Alltså den är grundare. Och det är för att nedanför säcken på ramen så ska man få plats att montera sjukvårdsväska 9. Den som till exempel plutonsjukvården hade. Ska jag göra en video om sjukvårdsväska 9? Skriv en kommentar nedanför. Jag kan visa hur den ser ut. Så ryggsäcken idag, startvikten var 21,4 kilo. Så det är inte ultralätt precis. Okej, nu kommer jag ur slit. Och nu är det tallskog här igen. Här har vi rönnbär. Vitaminbomben i skogen. Några sådana här rönnbär om dagen så har hela C-vitaminbehovet täckt. Ja, de är ätliga. Det här är en av många lämningar efter kolakojor som finns längs Sörmlandsleden. Och det som är kvar, det är precis som här, resten av eldstaden och skorstenen. Kojan den byggdes av granstörar, eventuellt några brädor, som man lutade in mot taknocken. Och allt täcktes med ris, torv och mossa. Kolakoja var en tillfällig bostad som kolare ofta var hänvisade till under kolningsarbetet. Och det tog cirka 1 till 2 veckor innan milan var klar, det vill säga innan veden hade blivit kol. Och under den tiden så kunde inte kolaren lämna milan. Och det krävde mer eller mindre ständig uppsikt. Kommer jag att tänka på kolbulle. Någonting som kolarna åt då. Och det är ju rökt saltat fläsk som man steker. Och sen så är det en blandning av vatten och mjöl och lite salt. Man steker ju fläsket så att fettet smälter och blir flott i pannan. Och sen häller man på smeten. Och då blir det någonting som påminner om en fläskpannkaka ungefär. Fast utan mjölk och ägg. Så lite stabbigare. Och sen så kunde man ha lingon till det till exempel. Lingonsylt är jättegott. Men jag kan ju tänka mig att man, beroende på säsong kanske man kunde hitta lingon ute. Om det är typ augusti, september. Annars kanske man kan ha blåbär till eller någonting annat, hallon. Börjar bli hungrig. Klockan är 11:20. Och jag börjar gå klockan 11. Gick jag från parkeringen. Så 1 timme och 20 minuter. Så jag har tagit lite rast också på vägen. Men jag ska leta rätt på något trevligt lunchställe och brassa lite käk. Men det är en bit kvar så det är bara att knalla på nu. Här är jag vid Bågberget, eller också Horsbetslet som det också heter, den här platsen. Och det här är alltså en väldigt unik bergsformation tydligen. Och det lär vara den enda som man känner till i Sverige. En sån här stenbrygga. Och det sägs då ha få motsvarigheter i världen. Rätt coolt. Det är stort alltså. Så jag har tagit foto här bakifrån.
Riktigt stort alltså. Och långt. Det kan vara 10 meter långt. Sådär, nu är det dags för lunch. Och jag har tagit med mig ett kök idag. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp. Skriv gärna en kommentar nedanför. Och prenumerera jättegärna på kanalen. Och om du gillar den här videon, sprid den gärna till andra. Ha det bra, hej!